där ja. Välkommen till DKS skräckvecka. Mig, Malin. Så idag ska vi spela Keepers of the Dark. Okej. Let's do this. Är det okej för mig att vara rädd redan nu? Här har vi då en rumpa. Vi går här. Oh, oj. Där var det någonting. Oj. Skrubbar du väggen? Varför? Det är ju smutsigt. Vi går in genom dörren. Låt oss se vad som är här inne. Okej, det här är... Okej, vad är det här då? Padutsulap ulang tahun. När ska man hålla upp den här mobilen då? Jag har ingen aning. Holy shit! Mamma! Holy shit! Ah! Det är bara läskigt ju! Åh, vad fan. Usch! Vart fan är vi någonstans? Nej, jag hoppar inte till nej. Jag är tyst. Jag blir inte rädd. Åh nej! Det är mörkt! Åh, shit! Vad som låter? Vad som låter? Det är fucking dock. Jag skakar! Shit. Försvinn. Jag svettas. Jag tänker inte titta bakåt. Okej, okay, jag tänker inte titta bakåt. Jag tänker inte titta bakåt. Sluta följa efter mig. Sluta följa efter mig, dockjävel. Huh? Someone is breathing. Väldigt hårt. Mamma? Mamma? Vem låter? Det blir gråtsamma i spåten. Vad låter du någonstans? Det här är läskigt. Holy shit. Vad fan är det som låter? Vad fan ska jag? Nej, det är typ som ett hotellrum, alltså hotell vi är på typ. Det är så här festvåningen att bröllop. Ha! Nej, nu låter du igen. Vart är du? Jag hör dig. Vart fan? Jag vill inte. Holy shit. Och nu? Det är någonting här. Ha! Holy shit. Docka. Det här är läskigt. Holy shit. Holy shit, det sitter någon där. Holy shit. Oh. Okej. Okay. Ja. Holy shit. Va? Vart? Jag ser inte. Fuck. Jag kom igen. Okej. Okay. Fuck that room. Ah, det är en kropp där. What the fuck? Oh, fuck, det är någonting där, eller? Ja, ah, det är någonting där. Nej. Det är trä, eller? Det är någonting där. Det är ett spöke. Tror jag. Oh, fuck. Går det? Går det? Nej, det går inte. Hej då! Syns aldrig igen. Hoppas jag. Ha? Va? Holy fuck, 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 what the fuck? What the fuck? Ögon i... Nej, igen, what the fuck? Ja, du är inget spöke som jag kan klicka på direkt. För det dyker inte upp någonting. Så jag antar att du bara... Antar att jag bara ska springa ifrån dig. Spöke. Vem är det där? Fucking, det är läskigt.
Ja. Vad har du på huvudet? Åh. Han hjälm med en kamera på. Åh, oh, fuck. Är det hon som andas? Vågar vi gå fram till henne? Hejdå! Försvinn! Försvinn! Hejdå! Okej, fortsätter rakt framåt då. Holy fuck, va? Det är en häst. Det är, va? Holy fuck. Jävla hästar alltså. Holy shit, det där blir jag sparkad på en häst igen. Alltså, hur ska det här kunna gå? Jag kan massa in lite. Det är för shit. Ja, tjo. Vad är det där? Fucking creepy. Idag blir vi omkullkastade av hästar. Men ingen vanlig hästar utan spökhästar. Tralalalala. Så vi kan väl avsluta min video här. Med en inzoomning på hans navel där. Det blir fint, va? Ja. Ja.